Vill du ha med eller utan Per Strand? Jag tar. Per Helgesson är biträdande föreståndare för Ria Dorcas i Örebro. Hit kommer omkring 40 personer per dag för att äta, tvätta sig eller få stöd. I Örebro lever idag ett 60-tal personer utan hem. För många hemlösa och utsatta är Ria Dorcas en trygg miljö. Verksamheten klarar sig inte utan det ekonomiska stöd kyrkor, kommuner, föreningar och privatpersoner bidrar med. Per Helgesson har förslag på vad man kan göra för att hjälpa, förutom att delta vid insamlingen i samband med välgörenhetsmatchen. Du skulle kunna vara en månadsgivare, du skulle kunna vara en kvartalsgivare, du skulle kunna vara en volontär, du kan vara en god medmänniska genom att inte döma de här människorna när du ser dem.